God dagens alla meloner. Välkomna tillbaka till ett nytt sprillans nytt avsnitt. Här på min kanal. Idag är jag lite krasslig i halsen, men jag hoppas det ska bli bra ändå. Sist vi slutade så slutade vi här där vi har fått till nu. Mina hunden. Ja. Vi ska se här. Får den här känna sig älskad? Han ser ju väldigt smutsig ut. Han är sjuk också. Kanske borde ta han till veterinären. Om man tittar så ser man att det ser ut som han är sjuk. Liksom. Vi gör så här. Vi åker med honom. Till veterinären. Så kan vi kolla honom lite. Ska vi se. Har vi honom med? Vad har vi honom med? Det här är väl han är hungrig. Ska ge dig lite mat. Man kan nämligen hålla in. Så. Det är som ett litet fusk. Ja. Här stället sköter jag om, kommer jag på att tänka. Det kommer jag på nu. Vi får se vad vi ska göra. Jag tror inte det går, men ja. Vi kan i alla fall bygga lite mer på det här. När vi nu är här. Jag tänker vi behöver fler såna här apparater. Jag vet, vi gör så här. Just det, man måste gå in i byggläget. Och så kan vi ta ut den här. Och vänta lite mer. Den vill jag dra in. Och sådär kanske. Perfekt. Jag ut den lite mer. Nu kan vi ställa apparater här, tänker jag. Då ska vi se. Apparater, vad tog de vägen? I alla fall, ni kommer tillbaka sen när jag är färdig. Sådär, nu har jag bytt lite granna. Oj, ja. Och jag ska visa lite vad jag byggt. Jag har byggt lite här. Lite mer här, så man kan sitta. Hundarna kan sova, lite mer mat. Mera sådana här. Och sen här. Jag vill komma dit. Jag vill komma. Men här. Här. Här blir ett extra rum. Jag tänkte ur in på ikonen här. Så anställer vi. Och så måste vi. Nu är det öppet. Vi är igång. Då ska vi se. Då ska vi se om vi kan köpa något. Nej, det kan vi väldigt mycket. Då ska vi se. Ja.
I alla fall, man samlar poäng. Så man kan köpa nya saker. Och jag tänkte köpa den här extra veterinär. Då kan man ta en till veterinär. Och så. Och så ser jag. Det här är vår första kund. Nu ska vi se. Gör om en sån stötning. Jag kan gå igenom veckan sen. Ja. Nu ska vi se. Vi ska få patienten. Vi ska undersöka. Det här ska vi inte ha. Vi ska prata med våran hund. Vi ska ta nästa här då. Och då trycker vi på patienten. Vi ser att vi fick han en stjärna av sig. Men du får stanna om jag ska ta med mig. Ja, stanna. Ett varmt patienten. Då ska vi se här. Sen kör han. Okej. Här står det. Är det något fel med min stackars lilla kille? Blablabla. Kan du hjälpa honom? Jag vet inte om det är ett konstigt namn. Nu undersöker vi hunden här. Okej. Okay. Eller katten menar jag. Vad gillar han? Det luktar katt. Okej, då får katten hoppa upp här. Och då har jag kommit fram till att det är loppor. Och då tar man bara lite på tummen upp. Redan. Mjau. Sådär. Riktigt bra. Jag tror vi fick, ja, nu fick vi extra poäng. Det inte så många poäng, men vi fick extra. Då ska vi se. Jag vill hälsa på patienten. Vi kan ta... Jag skickar nog hem min hund här. Vi ska se här. Skicka här. Däremot nästa katt här. I det här rummet. Hoppa upp lille katten. Ska jag undersöka dig. Så då har jag botat den patienten. Wow. Vad bra. Vi mer här. Då kan vi köpa extra veterinär. Vad bra. Så, vi ska gå hem nu. Nu har vi kommit hem här. Vi ska se här vad vi våra... Jag vill vad våra hundar gör. Och de är sugna på mat. Just det, vi måste göra en till skål nu. Eftersom vi har en liten medlem här i huset. Så en till matskål. Och vi fyller på alla matskålar. Ja, precis. Där. Nu kan jag äta mat. Stå och vänta där. Åh ja. Vad gör vår lilla spökkompis då? Går igenom väggarna då. Det är ju bra. Good job.
Ge dig, lilla vän. Lite mjuk. Är du rädd för hunden? Och den bara, ja. Vad? Ja, det får tyvärr avsluta det här avsnittet, men gillar ni när jag spelar Sims så får ni jättegärna tumma upp. Och glöm inte att prenumerera om du inte har gjort det. Så ses vi i nästa video. Hej då!